Ja, Maimon. Du tog det här tredje gången gilt. Mm. Med guldet. Så är det. Berätta dina känslor så här efteråt. Ja, men känslorna, det är, man är ganska tom. Man vet inte riktigt vad som har hänt, tror jag. Vi behöver nog en timme eller två till på oss. Innan man börjar inse vad som har hänt. Och allting har gått så fruktansvärt fort. Det har inte funnits någon tid för någonting. Utan det har bara pumpat på. Det är 3-4 veckor intensiv innebandy. Och 11 matcher till. Så att det är en lång serie det också. Så att, men känslorna, man är överlycklig självklart. Du var med herrarna när de inte kunde kliva upp till allsvenskan. Ja. Nu får du ta ett guld med damerna. Mm. Hur var det att ladda om efter den där besvikelsen för herrarna och kontra de här damerna nu? Nej, men det var ju det som... vi spelade ju match i stort sett 2 dagar efter och vi gjorde ju den där mirakelvändningen med 3 sekunder kvar. Och då släppte jag allt från herrlaget, så att de räddade min säsong, så kan vi säga. Blir det en fortsättning? Ingen aning. Jag får se, jag får tänka över min situation, men... jag har annat att tänka på. Jag har en familj som behöver min tid också. Man har försummat några av familjen. Det är kanske dags att ge dem lite tid också. Vad händer de närmaste timmarna? Nu blir det party. Duscha, åka till hotellet, kolla väl lite Falun Storvreta. Syns på bankrepten sen och har allmänt roligt. Önskar jag lycka till och grattis! Tack så mycket!